Kom upp nu, säger jag. Vad gör du, mamma? Mamma, sluta! Upp med dig, säger jag! Vad håller du på med? Gå ut! En mor är helig för oss afrikaner. Vi respekterar henne, vad som än händer. Ja, men i så fall kanske jag inte är afrikan. Respekt är något man förtjänar. Har det hänt något? Nej, det är okej. Kom igen, jag känner dig. Jag trodde att hon skulle gå så långt. Det är galenskap. Men hon har väl rätt att åka hem till sig? Till sig? Mm. Men pojken då? Var hör han hemma? Tja, bra. Tjena. Läge? Lyssna, lyssna. Vadå? Jag har lyssnat på demon. Alltså det finns såklart att jobba med, men nej, grymma texter. Är du Ibe som har... Ja, det är jag som skriver dem. Nadia! Grymmy, no, it's me. What brings you here? I hope this is a peaceful visit. Så hur länge har ditt barnbarn varit försvunnet? Det är väl ungefär en vecka sedan vi hörde något från. God, you are so melodramatic. Am I so melodramatic? Look at you now. How old-fashioned can you be?